Hej och välkomna till en ny video. Idag har jag tänkt spela på ett annat account. Det är en låg batteri. Men vi kör igång! Ska bara göra något. Halleluja, vilket skin! Action! Köper bara nya saker. Vi kör. Hade tänkt bara bli mer level på den här kontot. Thank you.
Aha. Vem är högst upp? Vem? Lyssna.
Vilken tur att jag stod där. Åh gud, vilken noob. Hey bro! Va? Aha, legendary! Fattar. Akta. Akta. Jag vinner en match, sen gittar jag. Sen får det vara slut på denna video. Sista matchen. Pallar inte. Kommer. Strax. Hallå. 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 Bra. Azteca. Mama? Hallå Vinny. Hallå Vinny. Den här PC äpplet, tre stycken. Hallå vi får på den här PC su äpplet. Tre stycken ge moko. Jag drack på kaminsa ben a baby se loco na kom la data. Se nansa no moti. Hej då. Thank you.
нем.
Epic shit. Hej då!